Hej, välkommen till Gravverkstan. Nu har vi hållit på med den här lådan hela dagen. Så nu är alla paneler, flytfördelar på plats. Det blir ju den här höjden. Och sen är det ju en kant där längst upp som jag nyss har satt dit som håller på att torka. Det verkar bli ordentligt stadigt. Det blir nog ganska mycket slipjobb, men jag har slipmaskin så det är bara att köra tills man är nöjd. Tung blir den ju inte heller, den är faktiskt ganska så lätt fortfarande. Och nu är det ju bara locket som ska dit. Jag får fundera på hur vi skulle få upp den. Få upp ut den, för vi är ju i källaren nu. Men det ska nog gå bra. Ja. Det tror jag nog. Så får vi se hur pass hållbar den blir. Det känns ju riktigt rätt. Mm. Här ska du sitta. Det här är ju en skarv som ska vara så de här ska upp. Det ska på en bräda på utsidan. Och så är han ju kladdig fortfarande då. Mm. Så det, så långt har vi kommit. Filmat av älskade hustru igen. Så vi tackar för idag och säger hej då.